Hallå internet! Eh, en sak idag ska handla om midjourney och bildskapande och hur man har lyckats lösa någonting som många av oss AI-bildkreatörer har längtat länge efter. Och hur det även på en långsam nyhetsdag händer saker som jag omedelbart känner att jag blir exalterad över och som jag kan ha nytta av från start. Men jag måste först tacka så mycket för den positiva feedbacken jag fick runt ljudet igår. För jag hade ju glömt slå igång myggan. Så att jag använde inte min fin mikrofon då, min Lark M2, utan jag använde mikrofonen i iPhonen. Och det är absolut inget fel på iPhonens mikrofon, men den är ju rätt så långt borta där va. Vilket betyder att rumseko och sånt kommer med. Och det som då räddade ljudet igår och som har räddat ljudet för mig många gånger, det är den fantastiska tjänsten Auphonic. Jag laddar upp allt mitt, alla mina videos, alla bildfiler, alla, eller alla ljudfiler ska jag säga. Video och ljudfiler till Google Drive, där Auphonic hugger tag i den här och tvättar ljudet, skapar transcripts, ser till att det är rätt utvolymer och balanserar ljudet. Alltså det är en fantastisk tjänst. Jag kan inte nog berömma den och, jag, och jag, har, jag är inte sponsrad av dem, jag har ingen affiliation överhuvudtaget. Det är bara en fantastisk tjänst som alla borde använda för att göra oss internetanvändare med känsliga öron en, en tjänst. Fantastiskt! Anyway, det som nu har hänt då, det är att Midjourney som jag fortfarande tycker är gold standard när det gäller att generera eh, bilder med hjälp av AI. Alltså, du textar en prompt och så får du en bild tillbaka. Eh, det finns andra, andra tjänster som är bra. Eh, Ideogram till exempel är, är jättebra när du har mycket text i bilderna. Eh, Dell e som ju är integrerad i ChatGPT är bra när du inte vill lämna det i gränssnittet utan allting ska hända där. Men för mitt seriösa bildskapande så är det antingen Stable Diffusion för full frihet eller så är det Mid-Journey för maximal kreativitet och, och finish, liksom så här, kvaliteten på det jag förut. ut. Det de nu har löst och det är någonting som vi AI-bildkreatörer har, har längtat efter länge. Det är alltså character consistency. Att du ska kunna skapa en, en människa som du sen kan återanvända i olika miljöer, olika sammanhang och så vidare. Om du ska tydligt kunna känna igen att det är samma människa. Um, och, och Det här heter då character reference och det finns då ett antal nya taggar som du kan använda där C-REF då är den, den centrala taggen. Det är den du anger att, vilken bild du vill använda som referensbilden URL eller ladda upp en bild. Och sen så är det då CV-taggen för att ange hur mycket frihet modellen ska få i förhållande till modellen. Och Det är den här referensbilden, det är det Midjourney hämtar ifrån den. Det är ansiktsdragen, det är håret, det är klädseln. Så att om du sätter en mössa på din referensbild så kommer den mössan att följa med. Men du kan promptmässigt styra vilken färg det ska vara på mössan och sådär. Så tänk dig grann som att du, att du har hört in en skådespelare som du kan placera i olika miljöer och välja kameravinklar och göra allting som vi normalt sett gör i Midjourney när vi promptar. Men den som ser den här bilden kommer tydligt att kunna identifiera att det är samma människa på bilden. Eh, referensbilden, lite speciellt här, man kan använda ett foto men det blir inte lika bra. Utan det bästa är egentligen om du har promptat fram en karaktär som du vill återanvända i Midjourney. Spara ut den bilden och sen återanvänder du den som referensbild i ditt, i ditt skapande. Och jag måste säga att det här är ju inte, inte perfekt. Det är första versionen nu. Den är i någon slags alfa-version här. Jag vet inte ens om alla har fått tillgång till den men jag har den i alla fall. Och jag måste säga att jag tycker det är helt fantastiskt redan nu. Och just det här att, att en sån här inom citationstecken då liten skillnad, liten funktion som ändå har varit så efterfrågad den bara kommer liksom, så här, den, den bara droppas. Det är inget stort announcement, det är ingen, ingen så här, nu ska vi stå på scenen och berätta om den här fantastiska funktionen. Utan den, den så även på en långsam nyhetsdag så kommer det sådana här fantastiska saker och igen, det gör mig lycklig att leva i den tiden vi lever i. Men din uppgift nu det är om du använder med journey eller inte egentligen. Följ en av mina googlingar här, gå in och titta på det här och börja fundera på vad betyder det när vi nu rent generellt här känner att vi börjar få mer och mer kontroll över output ifrån AI. Jag tycker det är spännande. Vi ses imorgon igen.